It's a lovely autumn day, and after yet another batch of bad news at work, I find that I have no more F's to give. I'm just gonna, concentrate on my little unremarkable life when I'm not at work, and I will never ever again expect work to be fulfilling or interesting or even worth doing. I will just do what's expected of me and no more. And that's just the way life has got to be now. So thankfully I have the horses as therapists. Behövde jag inte poop some, eller scoop some poop idag? Är det du som har mockat? Nej. Nähä. Ja. Fick du att du skulle göra det? Nej, men jag ska ju göra om det är omockat liksom. Så att, ja. Nej, men det är bra. Då slipper jag scoop some poop, så jag är glad. Ja. Ja. Har du fått 2 vattenhinkar nu också? Är det bara för att uppmuntra dig att dricka lite mer kanske? Gumman. Vet du om hon har jobbat idag? Pallan? Ja, precis. Ja. Då får du ha det lite lugnt och äta en stund. Ja, det är så sött. Ja. Packing hay is nicer than scooping poop. Hej, du lilla kummen. Vad säger du? Ja. Oj, ska vi sitta här en stund då? Vad kan du köra, kumman? Pantisen, vad gör du? Vad gör du, tjejen? Hej, tjejen. Hej, lilla tjejen. Hej, panten. Hej, gumman. Har du varit och fångat några möss? Har du varit och fångat några möss? Hej, tjejen. Hej. Hej, säger du. Gumman. Trollunge. Hej, du trollunge.